Sundsvalls Golfklubbs klubbmästerskap är just nu en vecka bort. Så idag spelas DM, distriktsmästerskap. Och juniorerna Rickard Zetterström och Erik Sundström har spelat första varvet och väntar på andra varvet. Hur har det gått, Rickard? Jo, det gick väldigt tungt i regn. Det är 50 slag första nio. Okej. Okay. Ja, men sen skärpte jag till mig och gick 40 andra nio. Mycket bra. Ja. Och Erik? Nej, det går tungt i regn. Gör det? Vad har det dig då? Nej, inget bra. Nej, men 92. Två slag efter alltså? Ja. Så Rickard leder nu med två slag och du har två slag efter? Ja, och det... Beroende också på hur de andra grabbarna har gått som kom in snart. Ja, Danne hade gått 46 första nio. Ja, det är rätt bra. Ja. Ja. Vad har ni för förväntningar på andra varvet? Det har ju slutat regna i alla fall. Ja, det, att det ska gå bättre, det kommer det ju. Mm. Ja, Jag vill gå under 80. Under 80 vill du gå. Ja. Önskar dörra.se. Lycka till och ha en bra dag. Ja. Tack. Varsågod. Ja.